Bäst av allt så ska man ju stjäla granen ute i skogen, men det får man inte. Så att då jag då som är så här, eller jag köper ju min gran då, och då tycker jag att den ska vara ganska tät och liksom inte för stor, för att ja, det är ju om man har så här jättestor plats inne, men det har inte jag. Ja, när jag klär granen så börjar jag alltid med att sätta fast stjärnan först. Jag vet att det är lite så här tvärtom, men jag tycker att jag, när jag granen sen är klädd, så vågar jag inte upp och klättra. Ser du stjärnan i det blå? Min man, han är då trollkarl och jonglör, så därför har jag skaffat såna här tjusiga som ser ut som jongleringsbollar. Och de hänger jag då lite slarvigt här. Det ska inte vara så eftertänkt tycker jag när man klär gran, utan det ska vara liksom öring. Egentligen ska man kasta på julgranspynt. Jag brukar varje julgran ha något musikaliskt då. Och det här är ju väldigt musikaliskt eftersom det är min nya skiva som jag tänkte hänga upp här. Jag brukar bara hänga upp det alltså väldigt... Jag slänger upp det lite, nu känner jag mig som Kurt Olsson. Men man bara liksom... behöver inte bry sig så mycket, utan man bara slänger det så här. Kärlek är det viktigaste som finns, och ingen gran utan hjärtan. Och då kan man ha hjärtan av olika slag. Gärna många. Ska vi se här. Stora, röda. Vi har en silver här som jag gillar hemskt mycket. Nej, det ska vara mycket hjärtan. Det är ju liksom en glad högtid julen, fast den har blivit lite väl kommersiell måste jag säga. Allting ska vara mycket prylar. Eller väldigt lite. Jag har då valt mycket som ni ser. Mycket hjärtan, mycket kärlek, mycket mat. Jag tror så här att julen blir viktigare nu efter jag har fått barn. Det har varit ganska slappt med julen i många, många år tycker jag. Sen man blev lite äldre och sådär. Men nu när jag har barn så känner jag att det blir roligt igen. Sol, måne. Och de ska hänga ganska nära varandra tycker jag. Och där anser jag att det ska bara vara en av varje. Det är liksom inte som kulorna när man kan ha många, utan en sol och en måne. Då har jag den filosofin att man kastar på glittret så här. Och så hamnar det som det hamnar. Och det har vi alltid gjort hemma, och det har jag mått bra i hela mitt liv. Så tar vi det sista där uppe och så hänger det lite sådär tjusigt. Ja, det här är alltså Popov. Och som ni ser så behöver man inte alltid hänga sakerna i granen, utan man kan även sätta sakerna. Och den här är väldigt personlig, för det är min sons leksak, clownen Popov. Så där, han ska inte sitta fast, för han vill kunna traska omkring här och kolla. Ja, då är min gran alldeles färdig nu. Och den har blivit ungefär så som jag hade tänkt mig från början.